Israel eskalerar sina attacker mot Libanon. Nu finns det ingen säker plats över hela landet. Igår halv två, under natten halv två lokaltid, halv ett svensk tid, så attackerade Israel just det här bostadshuset bakom mig. Enligt hälsodepartementet så dödades fyra personer som var inne i den här lägenheten och flera skadades. Nu Libanon och Israel befinner sig i en mycket infekterad fas av det pågående kriget. Israel attackerar över hela landet. Igår under dagen så träffades ett bostadshus i staden Saida, cirka 4 mil söder om Beirut. Och enligt hälsodepartementet i Beirut dödades minst 34 personer. Många är civila. En av dem tillhör Hezbollah, men resten är civila enligt hälsodepartementet i Beirut. Räddningsarbetet är mycket svårt under det pågående kriget. Både alltså Röda Korset, Röda Halvmånen, civila försvaret har mycket svårt att ta sig fram till flera platser i Bekaadalen, i södra Libanon och i södra förorter. Och det ökar risken för att skadade som ligger under rasmassorna inte går att rädda deras liv. Kasem Hamadeh för Expressen i centrala Beirut.